Hej och välkomna till Sundhult. Vi har fått många nya prenumeranter och tittare på vår Youtube-kanal den sista tiden. Tack vare Willem Gräsbonde uppe i Uppsala som rekommenderade vår kanal. Tänkte bara ta med er hit och berätta lite vad vi gör här nu för er som är nya på kanalen. Ja, som sagt var, extra välkomna till dig som är ny prenumerant på vår Youtube-kanal. Jag befinner mig i vår växthustunnel där våra grönbeteshöns bor nu under vintern. Och tänkte att de skulle få lite lunch här nu. Se om ni kan få följa med på det. Se här, vi har lite tunnor med foder här. Som jag tänkte se till att servera dem lite speciellt värpfoder. Fodret är ett ekologiskt foder speciellt för värphöns. Till och med så att det är speciellt för vilken ålder de har. Ta och fylla på lite till där. Sådär. Jag ser, då ska jag ändra så ni får se också in i tunneln här när jag ska ge dem. Ska se, jag flyttar er lite också. Så någonting kanske. Ser väl bra ut, va? Tar jag och ställer upp en av hinkarna här så jag kan nå dem. Eller nå den. Och sen ska vi se vad som händer när jag kommer in med den goda maten till dem. Här kommer jag. Häller vi upp det här värpfodret och det gör vi ett par gånger per dag. Och det är rätt skönt att göra det för hand, för då kan vi hålla koll lite och titta på hönsen och så också, hur de mår. Vissa väljer att ha automatiserad foder, att fixa fodret automatiserat. Men här tycker vi tycker det är bra att göra på detta sättet så att vi kan se lite hur hönsen mår, vad de gör. Och så tar jag och går en runda här bort till redarna. Se så att det inte är några golvvägg här. En höna som ligger och lägger ägg där inne. Och så tittar jag här bakom. Här bakom redarna så har de så de kan sandbada. Se så att det inte ligger några ägg och så här. Här är fullt med hönor som tvätta sina fjädrar. Kika lite på hur hönsen mår. Så. Se så att det inte är några golvvägg här. Ja, ser bra ut. Kommer jag fram, sätter en tom hink. Fixar den nya hinken. Så fyller vi på nästa ränna. Rännorna hänger i taket med kedjor så vi kan fylla upp. För vi har ju en djupströbädd här inne. Vi lägger in nytt halm och så går de och skiter lite.
Och så tar vi upp de här efterhand eftersom det bygger på med halm och gödsel. Gödseln och halmen blir kompost sedan som vi kan använda i våra grönsaksodlingar eller här inne i tunneln för där vi odlar tomat sedan på sommaren. Tar vi och fyller på här också. Inte helt lätt när det gungar. Så har vi en till. Den här hade kommit halm i, så den får vi rengöra lite först innan vi häller i. Så där. Oj! Så ska man inte sparka på och skrämma dem. Så! Ja, det ser väl bra ut. Och vi ger dem alltså mat ett antal gånger per dag så att de i princip har fri tillgång till mat. Och så har vi vatten här som vi ser till är påfyllt hela tiden. Och lite, om en liten stund så ska vi plocka äggen i värprederna där. Men som sagt var, det är ju många nya som är och tittar på den här kanalen just nu. Och det är ju tack vare Wilhelm Gräsbonde. Så jag tycker att ni ska hoppa in på hans YouTube-kanal, ni som är med här i Sundhults YouTube-kanal och inte prenumererar på hans kanal redan, så ska ni göra det. Det mals på här och ja, göra en sån liten sak som att ta några sekunder då och då och liksom bara blunda, stänga ögonen och föreställ dig ett liv utan allt det som du har i ditt liv, som du vet att du tycker om och uppskattar, men kanske stressen av dagen och pusslet av livet och alla projekt som man går och tänker att man har och vill förverkliga. Det slutar ju aldrig det där, så man måste ta en paus, man måste lära sig uppskatta det man har och sen när man har hittat dit igen och liksom känner, om man kan känna glädje över det man redan har och hitta till ett ställe inom sig själv där man önskar sig ha det man redan har. Då kan man ju gå vidare därifrån och fortsätta. Men jag tror, ja, man får inte glömma bort den biten utan den är så otroligt viktig. Tillsammans med grannarna så har vi ett företag som heter Solskensfarmarna där vi har Highland Cattle som går också på våra marker då. Vi har en grönsaksodling. På den här YouTube-kanalen hittar du också en hel del om elbilar, lite om solceller och hållbarhet och så också. Så att vi har många olika grenar och mycket du kan hitta här på vår YouTube-kanal. Och framförallt så handlar det mycket om hållbarhet, regenerativt lantbruk och så. Men nu tackar jag hönsen för tillfället härifrån. Och så kan du ju botanisera på de gamla videorna som finns på vår kanal. Hej hej!